När du ser hur snabbt och enkelt du kan rengöra din soffa med ett grytlock kommer du genast att ta fram locket ur skåpet och gnugga det över soffan. Titta på den här korta videon för att få reda på hur allt fungerar och vad du behöver tänka på. För rätt ordning är oerhört viktigt. Vad du också behöver är en liten skål och en tvättkapsel. Ta en av dem och kasta den i den här skålen. Vi behöver också varmt vatten. Helst ska du värma detta till cirka 60 grader eftersom vi behöver denna värme för att lösa upp tvättkapseln. Häll nu vattnet direkt över kapseln, vänta tills den har lösts upp helt och vänta sedan en stund tills vattnet har svalnat igen så att du inte bränner fingrarna. Min soffa är faktiskt ganska smutsig och har en del fläckar som ni kan se här, men när du ser slutresultatet kommer du att bli förvånad över hur ren jag fick den. Men det första steget är att dammsuga soffan lite för att få bort den grövre smutsen. Ta sedan en mikrofiberduk och släng den rakt ner i vattnet. Du bör också ta på dig handskar. Nu kan du blötlägga trasan i vattnet och sedan vrida ur den ordentligt. Den ska inte vara droppande våt, bara lite fuktig. När den är det kan du lägga den på din soffa. Och nu kommer det verkliga tricket för vilket vi behöver grytlocket. Du ska nu lägga det på trasan och lägga hörnen ovanpå varandra så att de alla slutar upp till där du helst ska ha ett litet handtag på din kastrull. Ta nu tag i detta och håll fast det ordentligt. På så sätt får du en fin slät yta på undersidan som är snyggt avrundad av lockets kant. Nu kan du använda den för att gnugga eller torka över din soffa. Och du kommer att se, du kommer att få den riktigt fin och ren igen. Självklart kan du inte lägga soffan i tvättmaskinen, men det här ger dig en liknande effekt. Hela tyget blir rent igen och i slutändan kommer soffan att lukta som om den precis kommit ut ur tvättmaskinen. Naturligtvis bör du blöta och vrida ur din trasa då och då. Och i slutändan kommer du att se hur otroligt bra det fungerar. För så här såg min soffa ut innan och så här ser den ut nu efter rengöringen. All smuts har försvunnit och soffan ser ut som ny. Vill du veta varför du aldrig ska bädda din säng på morgonen? Klicka då på videon som du ser på skärmen för jag ska visa dig där.